namnet Hok. Det heter ju Hoks herrgård med två å, Harald, Olof, Olof, Kalle. Hok betyder udde, utskjutande i en sjö. Och från början så var då området här omgivet av vatten på tre sidor. Och det stavades på den tiden med C-H-O-O-C. Och då var det en liten bondby här uppe. Kanske bodde 30-40 personer. Som odlade en hel del och hade får och hästar och kor. Så att det var ju början till den nuvarande byggnationen. För det vi ser idag här, det är ju 1700-talshus alltihopa. Huvudbyggnad, flyglar och ladugårdar, de byggdes om och till på 1700-talets slut. Och huvudbyggnaden här påbörjades 1778, blev färdig 10 år senare, 1788. Så det huset vi sitter i nu, det var det här planet som räknades, trots att huset är exteriört, inte förändrat. Utan det är, det finns en källare som då var kök, som det är fortfarande. Och så var det vind ovanför, två vindar. Men det räknades som en enplansfastighet. Så sedermera när pensionat började på 1920-talet. Då fanns det några enkla gästrum här uppe och några här nere. Och så var det salonger. Och köket var där nere och matsalen var här där vi är nu. Då fanns det en dörr och så fanns det en hiss upp. Som den mannen som drev pensionat här heter Rudolf Isos. Han lät göra en mathiss som drogs med rep och två cykelhjul. Ett cykelhjul upp och ett där nere och så var ett rep emellan. Men ingen motvikt i konstruktionen så att man fick dra upp ett tungt lass. Och så fanns det en spärr. Och hade man lite otur och drog i spärren och allting inte var uppe så åkte silverfaten ner igen. Och kanske någon lillvärdena som jobbade med den också. Detta är stort att det byggdes på 1700-talet. Med, ja, allt vad det blev. Så huset där vi är, och det här planet, där finns inga väggar flyttade sedan dess. Utan vi har ett visst åläggande. Det är så otroligt mycket minnesvärt. Man ser liksom vad som hänt under alla dessa år med renoveringar och utbyggnader. Och, alltså när vi på 70-talet byggde en ny restaurang som hängde utanför huset till exempel. Vi rev ut alla rummen i huvudbyggnaden och drog in badrum på alla rummen. Det var fantastiska steg. Och nu, 40 år senare, så gör vi den resan en gång till. Bygger ut restaurangen, renoverar hela köket och nu sist hela det här planet som har blivit så fantastiskt. Mm. Så det är fantastiskt att få vara med på den här resan. Jag skulle kunna vara med 100 år till. Ja, det är ju en fantastisk utveckling. Det var ju ett hyfsat herrgårdshotell. Och vi hade hög- och lågsäsong, mycket gäster under golfperioden. Och höstar och vintrar var ju en lägre beläggningsgrad. Och så kom julen och nyår, där var mycket folk. Då hade vi ju mycket färre rum. Vad hade vi när vi började? Hade vi 40 rum? Ja, kanske. Ja. Nu är det alltså 100 rum. I befintliga byggnader. Så. Och sen också var det så att söndagkvällar var ju, alltså de senare åren, vad säger jag, för 10 år sedan, så stängde man ju kanske ibland på söndagarna för det var inga gäster. Sen byggde vi ju ett spa nu för 8 år sedan. Och då gick ju, alltså beläggningen dubblades på 2 år. Och det var tack vare spat. Jag heter Frida och just nu befinner vi oss på Hoks herrgård i spa-avdelningen. Det som gör vårat spa extra bra är egentligen att säga allt från jättesköna utomhusbad, varma källor, sjö, naturnära läge, bastuar och härlig personal som tar hand om våra gäster. Och, ja. Vad hittar vi inte här? Så nu är ju helgerna, alltså då är det dubbelrumsbelägg. Vi har fått göra om alla rum till dubbelrum nästan. Vi hade ju, när det var konferenshotell mer,
så var det ju mycket enkelrum. Nu är det ju enkelrum i veckorna och sen är det dubbelrum på helgerna. Så att helgbeläggningen har ju bara så, gått så. Alltså det är ju helt makalöst. Att det kan många säger så här, det sa väl vi också, spa har vi pratat om i 25 år och aldrig kommit till skott, och det vi säger fortfarande så här, hade det inte varit för våra söner så hade vi inte haft ett spa idag heller, för vi hade ju aldrig orkat dra igång det. Hans Edberg heter jag. Jag är vd på Hooks Herrgård. Jag är född på anläggningen och har jobbat på Hook nu i 30 år. Först som golfinstruktör och nu som vd. Jag har bott på Hook i över 50 år. Att växa upp på Hook var lite speciellt när man tänker tillbaka på det. Det var en kul barndom. Det hände mycket. Det var mycket sport. Mycket golf. Mycket bad. Tidigt så tycker jag nog att man fick en liten inblick i hur hotell fungerar. Min uppväxt och att ha vuxit upp på Hook med gäster och personal liksom i mina 52 år här har ju format mig såklart. Och jag tror att jag kan absolut i korta perioder stanna upp en stund och tänka efter och känna efter. Har det gått bra? Går det bra? Är det här vad jag vill och vad vi vill med anläggningen? Men egentligen så är jag, tänker jag väldigt lite bakåt på vad som har hänt. Och därför tror jag många upplever att jag har ett väldigt dåligt minne. Men jag tänker mycket framåt. Nästa steg, vad gör vi sen? Det som har varit, det har varit för mig. Det är liksom avklarat. Och det kan komma lite från golfen, för skulle man gå och fundera på alla skitslag man har slagit under en runda varje gång, varje dag, hela tiden. Så har man blivit knäckt. Så jag lämnar liksom gjort bakom mig och tänker lite mer framåt. Nu har vi ju nått 100 år som hotell och vi i familjen har varit på Hook 60 år. Så det är ju jubileum såklart och jätteroligt. Men jag ser ju framför mig att vi inte är färdiga här, utan vi vill fortsätta utveckla produkten och fortsätta ha många nöjda gäster här i en lång tid framöver. Och fjärde generationen är på väg in på hotellet och förhoppningsvis ska de ju fortsätta ta över och förvalta och förfina det arvet. Men jag är inte färdig och vi har många målbilder och visioner som ligger ganska långt fram i tiden som vi ska nå innan jag är klar. Det har varit helt otroligt. Vilken resa.